Nej, men titta, här är ju Titti Schultz på premiären av The Proposal. Hej. Du, vi måste ju prata lite om temat för filmen här. Ja, och jag vill veta ditt drömfrieri. Ja, alltså du frågar ju helt fel person. Jag vet lite, jag hade på känn. Men... ja, alltså jag har inget utstaka, men jag vill gärna bli förvånad och överraskad, och så får gärna vara en fet ring. Inte en stor sten, utan många halvstora vill jag ha. Ja. Många tror att jag har en blygsam smak, men det är fel. Men jag har faktiskt varit förlovad en gång, då var det slät guldring. Ja, 90-tal. Det gick... men det hör man att det höll ju inte. Nej, det gick över. Ja, jag tror det var ringen faktiskt. Eller hur gick det till kanske? Jag fick tjata på min man att han skulle fria till mig. Och eftersom vi redan hade barn ihop och väntade vårt andra barn, så tyckte jag liksom inte att det var något att snacka om. Men ja, det var inte på knä direkt kan jag säga. Hur gick det till då? Ja, jag tror att han sa att ja, men ska vi gifta oss då? Men sen gick det bra. Och jag måste säga att jag tycker frierier kan både hon och han och hon göra. Och jag tycker inte alls man behöver vara traditionell. Snarare tvärtom. Uppfinningarna är alltings moder. Det är väl roligt om man hittar på något som inte alla andra gör. Något unikt som du själv varit med om? Ja, men det kan jag inte avslöja. Ja du, jag har ju ända fram till jag träffar min nuvarande kille sagt att jag inte ska gifta mig överhuvudtaget. Så att gå ner på knä och sjunga en sång och sådär, det behöver absolut inte vara, men vi får se. Men du har ju varit med om frieri i alla fall förut. Ja, det har jag väl varit. Det har vi ju för de flesta kunnat se på TV. Ja. Men du, hur skulle drömfrieriet vara för din del? Alltså jag har inte tänkt så mycket på det, men jag vet inte. Han har koll på läget, så när det väl blir så blir det nog himla bra, det tror jag. Så nu har du ändrat dig, nu när du har nya killen så kan du... Lätt alltså, vi ska gifta oss, ingen snack. Hur traditionell är du då? Vem ska fria? Alltså det är klart jag kan göra det, men nej, det är inte viktigare än att han får göra det om det ska bli något. Ska det sen ske inom ett år, giftermål? Ja, men är det inte så? Är man inte lite trött på de här förlovningarna som varar i 15-20 år? Ja, men det är klart man får smacka till ganska snart efter. Och sköter du dig så kanske du blir bjuden, Jeanette. Tack för det. Och hörde du detta nu, Erik? Vad skulle drömfrieriet vara om du bara... Drömfrieri? Åh, ja, det skulle vara förstås att min drömprins... nej, jag skulle faktiskt inte vilja att han friade. Jag tycker det är bättre att leva i synd. Då fortsätter vi så. Ja, tack. Tack så mycket.